Då? Kan du berätta mera? Ska vi ha lite tjejsnack? Ja. Kan du berätta för mormor? Ja. Vad säger du för någonting? Vad ska vi prata om idag då? Vad ska vi berätta? Kan vi berätta något idag? Har vi några hemlisar? Inga hemlisar. Lite tjejsnack. Lite tjejsnack har vi, va? Har vi det? Ja. Kan jag berätta lite då? Ja. Vad ska du berätta? Vad ska du säga då? Ja. Säg något då. Du pratade ju så himla bra alldeles nyss. Ja, då hade du så mycket att berätta. Ja. Vadå? Vadå? Säg då. Sofie. Hej Sofie. Det är mormor. Hej, det är mormor. Hej Sofie. Hallå. Nu ska vi ha tjejsnack. Kan vi ha lite tjejsnack? Ja. Ja, vad berättar du? Vad ska du berätta för något? Ja. Ingenting. Kan du inte säga något? Ja. Ja, berätta då. Ja, har du en liten kossa här? Ja. Kan du berätta då? Ja. Berätta då. Vad blev det ingen tjejsnack? Mamma, mormor lite för långsam. Du har redan berättat allt. Oj. Ja. Hej Sofie, det är mormor. Ja. Berätta då. Ja, vad ska du berätta för mormor idag? Vad ska du berätta för mormor? Ingenting. Ja, men lite. Ja. Ja. Ska du berätta något? Ja. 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 Ska du väl säga något mer? Inget mer? Inget mer? Hej. Sofie. Ja, jag tycker det luktar skumt i blöjan här.